God afton, här är Västnytt tisdag med följande innehåll. Kylan vållade miljonbranden. Den starka vinterkylan kan ha orsakat den svåra branden vid BP:s raffinaderi i Göteborg. Miss med mynt. Vi ska berätta om den västsvenska idrottsklubben som präglade samlarmynt men glömde att kontrollera kopieringsrätten. Nu går mynten inte att sälja. Det kan alltså vara den stränga vinterkylan som orsakade nattens dramatiska brand på BP-raffinaderiet i Göteborg. Reparationskostnader och ekonomiskt bortfall beräknas till storleksordningen 5 miljoner. Nattens brand förorsakar nu också en ny genomgång av raffinaderiets nyinstallationer. I den här anläggningen där man höjer oktantalet var det vätgasläckage som orsakade nattens brand och de explosioner som hördes långt från raffinaderiet. Den här anläggningen som motsvarar drygt 10% av raffinaderiets process får nu stå stilla åtminstone till årets slut. Resten av raffinaderiet har idag fått en mjuk start. Det här var det tredje tillbudet i år på BP-raffinaderiet. Det första var ett sabotage med gasläcka som följd. Det andra berodde på ett mekaniskt fel, också det en gasläcka. Och nu återigen en gasläcka med brand och explosioner som följd. Där kylan kan ha påverkat instrument i processen. Men frågan är då om inte ett raffinaderi ska tåla mer än 15-20 graders kyla. Ja, det gör det naturligtvis normalt, men det, tydligen finns det någon svag länk någonstans, alltså så räcker det till för att utlösa ett händelseförlopp. Detta är ju fortfarande bara en teori, en indikation som vi har. Vi ska bekräfta det genom de undersökningar som vi startade redan i morse så fort det blir ljust. Kommer ni gå igenom raffinaderiet ytterligare en gång här med tanke på kylan, för vintern har bara börjat? Ja, det har vi redan beslutat att i synnerhet de nyinstallerade delarna ska vi ta en extra titt på, trots att vi har gjort det en gång. Nattens brand har också påverkat BP:s och Volvos spillvärmeprojekt. Det projekt där BP levererar varmvatten till Volvo i ledningar. Nu är det ett 40% bortfall i den leveransen, vilket innebär att Volvo under en period får ta till mer olja än normalt för uppvärmningen av Volvo och Torslandaverken. Skolstyrelsen i Göteborg godkände idag det förslag till förbättring av grundskoleelevernas möjligheter att bättre lära sig läsa, skriva och räkna som vi berättade om här i Västnytt igår. Förslaget innebär bland annat flexibel skolstart, särskilda inlärningsgrupper och bättre fortbildning för lärarna. Den svåra översvämningen i samband med storm som drabbade västkusten och Göteborg i slutet på november börjar nu lämna sina efterräkningar. I en fastighet vid Skeppsbron i Göteborg drabbades tre företag av svåra översvämningsskador. Hos ett företag i elektronikbranschen vållade skador för 1,4 miljoner sedan vattnet stigit meterhögt i lagret. Elektroniska instrument och värdefulla handlingar förstördes. Sedan försäkringsbolaget vägrar att betala kostnaderna har nu också länsstyrelsen sagt att de inte har några pengar att hjälpa företaget med. Hoppet står nu till regeringen, men även där uppges möjligheterna vara mycket dystra. Lysekils kommun vill ha statlig ersättning med 108 700 kronor för kostnader i samband med rashotet mot Lysekilsbanan i oktober. Banan stängdes för trafik den 6 och öppnades återigen den 19 oktober. Kostnaderna orsakades av omläggningen av trafiken till och från Lysekils hamn under avstängningsperioden. Att ge ut samlarmynt, det kan ha sina sidor. Framförallt om det visar sig att man använt ett motiv och inte samtidigt klarat ut copyrightsfrågorna. Det har en idrottsklubb i Lerum fått erfara och står nu med hela sitt lager av nypräglade osäljbara samlarmynt som skulle ha finansierat klubbens ungdomsverksamhet. Handbollsklubben Baltikov i Lerum lät för ett år sedan prägla speciella mynt som såldes till samlare. Försäljningen gick bra och klubbens stora ungdomsverksamhet kunde finansieras. I år har klubben skaffat 1000 nya samlarmynt. Men nu sätter fritidsnämnden stopp för försäljningen. Myntet har ett oxhuvud på framsidan, för Baltikov trodde att det var Lerums kommunvapen. Men kommunen har inget vapen än. Oxhuvudet är Lerums fritidsnämnds emblem och eftersom nämnden har copyrighten så kunde de förbjuda Baltikov att sälja mynten. Blir oxhuvudet kommunens vapen,
vilket beslutas i januari. Då blir det inga problem med försäljningen. Men nu står klubben där med osålda samlarmynt för 10 000 kronor. Om ni inte får sälja mynten, vad får det för konsekvenser för klubben? Ja, det kan ju få förödande konsekvenser på ungdomssidan. Kommer det att skäras ner någonting? Ja, det kan ju skäras ner just på den sidan. Vi inte kan ha samma stora verksamhet. Vi har ju dock 30 ungdomslag igång idag. Varför väntade ni inte med att tillverka mynten tills ni visste att det var okej att använda fritidsnämndens emblem? Ja, vi visste då för det första inte att det var fritidsnämndens emblem. Vi tog för givet att det var ett kommunalt vapen eftersom det finns idag på ishallen i Stenkullen. Svenska bordtennisförbundet har idag beslutat att inställa morgondagens bordtennislandskamp i Göteborg mellan Sverige och Polen. Förbundet har inte kunnat få kontakt med det polska förbundet i samband med händelseutvecklingen i Polen och inställer nu landskampen som skulle ha spelats i Lisebergshallen här i Göteborg. Västsveriges äldsta kyrkobok från Bollstads församling i Dalsland år 1451. En snart 170-årig taxeringslängd från Göteborgs och Bohus län. Ja, det hör till de dyrgripar som visas på en utställning om papperets tillverkning, historia och användningsområden som öppnas på Röska konstlösmuseet i Göteborg imorgon. Det här är det äldsta pappret man känner till. Det är en kinesisk handskrift från 200-talet efter Kristus, alltså nära 1800 år gammalt. Pappret är gjort av lump, men det finns spår av fisknät i det också. Vad det står skrivet är däremot okänt. Pappret hade, innan vi började vårt moderna emballagehysteri, sin stora betydelse som överbringare av budskap. Man skrev brev och förde räkenskaper, och så småningom började man trycka böcker. Det här är Västsveriges äldsta kyrkobok från Bolstad i Dalsland. Den här boken började föras 1451, alltså under katolsk tid. Här har födslar och dödsfall förts in med prydlig handstil. Det här är faktiskt också en bok i all sin nästan surrealistiska tjocklek. Det är en taxeringslängd från Göteborgs och Bohus län från 1813 och framåt. Att den här boken, liksom Bolstads kyrkbok, överhuvudtaget finns kvar idag, det beror på att man länge gjorde papper enbart av lump. Det pappret höll och kunde hanteras. Idag har ju pappersförbrukningen rakat i höjden. Vi använder mer och mer och slänger det mesta. Men återbruket vinner terräng, och inte bara hos oss. Den här påsen är köpt med innehåll i basarerna på Sri Lanka. Det är ett bra exempel på enkelt återbruk av använt papper. Det var så vi gjorde i vårt land på 1500-talet. I vissa avseenden minskar dock vårt pappersanvändande. 1813 års taxeringslängd såg ut så här. Idag använder vi magnetband och tejp. Sist ska vi visa att papper inte bara är papper. Det kan vara konst också. Och till sist ett telegram. Om nu det här kan ha någonting med det kyliga vädret att göra, det vet jag inte. Ett hungrigt lodjur som härjat i trakten av Munkedal i Bohuslän kommer att kosta svenska staten 4 150 kronor. Den summan får nämligen ett par lantbrukare som ersättning sedan lon rivit ihjäl två kalvar. Naturvårdsverket ska betala de här kostnaderna. Och så till sist vädret för imorgon. Kylan den håller alltså i sig. Dagstemperaturen kommer att ligga mellan 12 och 18 minusgrader i distriktet. Vi får mest klart väder, men vid kusten och nära Vänern kan dimma förekomma. Vinden blir svag till nordlig. Bistra förutsättningar alltså. Västnytt kommer tillbaka imorgon kväll 19.20 här i TV2. Till dess, god afton.